Det här är en sån här så kallad hummelstory. Humlorna är ju enligt all lag då tydligen inte kapabla att flyga. Och Benesener borde till det sätt inte ha så lätt för sig att köra agility, men det här går ju faktiskt bra. Det kan ju ingen säga emot. Och hon får ju spurt på slutet. 0 fel på 1-10.